Det nästa som jag skulle gå igenom är vinklar. Vinklar. Okej. Okay. Vad är det på ert språk? Jag vet det. Zawaya, eller? Ah, zawaya, va? Zawaya. Okej. Okay. Nej, jag kommer ihåg det. Yes. Vad är det på? Ja, det är hörnen också. Men, jo, det är det, hörnen. Men det är speciellt för namn för vinkel. Hörnen kan vara i en figur så här, så vi har ett hörn. Det är också en vinkel. Men när vi pratar bara om vinkel så pratar vi om två stråle eller två linjer som möts varandra. Och där de möts kallar det vinkel. Okay? Så vi har den här är vinkelben. Och det här också heter vinkelben. Okej. Okay. Vad är det på persiska vinkel? Gunja. Samma som Zawiya. Okej. Okay. Okay. Då är det samma. Vad bra. Så jag behöver inte komma ihåg något saker och ting. Och den här, den där punkten där, vi kallar för vinkelspets. Okej. Okay. Och vi har olika vinklar. Vi har den här vinkel. Vi kallar det för ett varv. Och det är 360 grader. Alla fattar det? Okej, okay. Om du ska gå runt hela, då är det 360 grader. Om det är bara halva, då är det, om det är vi, då är det 180 grader. Och det heter halvvarv. Eller vad säger man? Rak vinkel heter den. Den finns inte i era bok så jag säger det nu. Och sen vi har också när det är en kvart så där som på klockan. Och då kallar vi den här för, det här är exakt 90 grader. Och då kallar vi den för rätt vinkel. Så när ni hör ordet rätt vinkel, då är det 90 grader. Och sen, det finns också så här, mellan, vinkel är mellan, nej, större. Mellan 0 och 90, det vet vi inte, vi har inte sagt det. Om det är så, mellan 0 och 90, då heter den spetsig vinkel. Okay, så om ni mäter en vinkel som är 60 grader till exempel, det är spetsig vinkel. Men det finns också den vinkel, V. Det är vinkel där är mellan 90, större än 90 grader. Men mindre än 180, då heter den trubbig vinkel. Okej? Okay. Frågor hittills. Yes. Därför att jag spelar in den här så att ni kan kolla den många gånger. Hur många gånger ni vill. Okej? Okay? Men jag måste använda de tiden som vi har. Anpassa mig. Det är därför jag använder tekniken så att det blir bättre. Okej, okay. Till exempel den här nu. Jag säger att det här är
Vadå? En gång till. Är det bättre att jag spelar in, menar du? Va? Är det inte bättre att jag spelar in, menar du? Jag tycker att det är bättre att jag spelar in. Så att ni kan titta det många gånger. Så att ni kommer ihåg nästa gång ni tittar. Okej. Den här. Nu. Hur står det U? Okej. Varför vet vi att vi är 45? Varför det? Hur vet vi att de är samma? Ja, de är samma naturligtvis. Men det kommer härifrån. Ni måste svara först. Ni måste svara först U. Innan ni kan säga att vi är samma som 45. Jättebra. 180 minus 45. Varför det? Kan du förklara? Precis, halv cirkel, det är 180 som vi har gått igenom här uppe. Som ni ser där, halvvarv är 180. Så vi har redan 45, så den resten måste vara 135 grader. Så U är 135. Så om den här, jag sätter in dem tillsammans, är 180 också. Så 180. Med den här vinu är 180 grader minus 135, så får man 45. Men som er klasskamrat innan, om ni ser såna här alternativ heter den, då är det lika. Då vet man att de är lika hela tiden. Okej? Och som sagt, jättemånga ni kommer att göra tills på fredag. Så ni har dagar. Det är tisdag idag. Så ni ska jobba idag. Och tills fredag. Så om det är 2 timmar per dag. Så ni kommer att jobba på det. Okay, jag ska bara...